och välkomna till Ramlösa versus Anrika Ramlösa versus. Det här hade mina föräldrar en gång i tiden. Men här står jag på terrassen. Jag ska ha en liten bjudning här ikväll. Och så lite fashionabelt. Men nu ser det ganska så tråkigt ut. Så att jag ska pimpa upp det, fixa lite käk. Ni får vara med mig hela dagen när jag gör detta. Men sen när gästerna kommer, då in i botten. Pimpat. Inte jag alltså. Men kolla in. Jäkla skillnad. Och vet ni vad? Grejen med att pimpa är, när ni tycker att det är lite knasigt, då är det rätt. Nu börjar vi laga mat. Det händer jättemycket här på terrassen. Det kommer komma ljud som bussar. Det kommer komma ljud som låter som ett tåg. Det är ett tåg. Och det kommer komma ljud som sopbilar kanske. Och det är den sopbil. Men ni får bara köpa det. Det händer massa bullriga grejer. Folk skriker och hejar. Jag är mitt i Ramlösa. Och här ska jag då stå. Här har jag pimpat upp en terrass på Ramlösa versus. Och här har vi den. Grillen. Vad är, varför är detta en manlig grej? Jo men det är det. Jag vet inte varför men... Jag skulle önska att jag skulle säga att ja, men en grill det är en kvinna. Men det är det inte. Det är liksom en båt är en kvinna. Men en grill är en man. Och det är inget fel med det. Det är, liksom det är en rejäl sak det här. Som är på hjul och den kan, man kan rulla. Man kan skicka den till höger och vänster. Blir man trött på den så bara... Pff, ni fattar. Så det är jättebra. Och det roliga nu är när man kan... För det är någonting visst att laga mat ute. Man mår lite bra utav det. Det händer saker och ting. Det är en annan miljö och det är lite lyxigt. Och man kan göra det enkelt. Och det ska jag visa er. Jag kommer att grilla en flankstek. Jag kommer att grilla sallad. Pensla med lite barbecuesås. Jag har gjort ett smör med avokado. Fantastiskt gott. Och alla recept hittar ni här uppe. Och sen så ska jag dra lite brynt smör över lite manchego och lite valnötter. Och sen är det klart. Så det är inte rocket science. Och det här är också liksom så här lite bullrigt. Och det är återigen, när ni tycker att det blir för mycket, då är det rätt. Då kör ni på lite till. Så är det. Okej, den här är ju helt sprillande ny. Ska gudarna veta. Men nu har vi bränt på den rejält. Och den är ju typ på 400 grader. Den blir varm som attan. Men jag håller den nere ett tag till. Här har vi då flanksteken. Det här är ju en poppig styckningsdetalj som har kommit mer och mer de sista åren. Och det är, den här sitter ju liksom, ni ser ju så breda fiber det är i det här, den här styckningsdelen. Otroligt breda, så nästan ut som det är hår. Den sitter liksom i kollappen. Kollappen sitter liksom, det är magmuskeln. Den sitter typ... Här, om jag är en kossa så sitter den här. Så har du liksom njurtappen lite längre upp och så har du då den här flanken lite längre ner. Liksom det är ett gott kött här nere. Det är det som används mycket. Det är, ofta är det man köper och köper, man har ingen aning om var det sitter. Men det är faktiskt, det sitter här. Magmuskler. Jag ska salta och peppra det lite. Köra på det. Det kommer gå ganska så fort. Men sen kommer jag också lägga in det i foliet så att det får ligga där och liksom bli färdigt. Lite salt och lite peppar kör vi på. Och det är det här som är sommar. Köp en bra, och det behöver inte vara så mycket grejer. Det är det som är så enkelt att laga mat på sommaren. Köp en bra bit kött eller bara grilla grönsaker. Och så det här med att grilla sallad är en väldigt rolig grej. Och att sen pensla den med barbecuesås är ännu roligare. Det är egentligen roligare än flankstek om jag ska vara helt ärlig. Det här vet ni, men grilla sallad med barbecuesås, det är coolt. Shit vad den är rörlig den här Bempa. Alltså den är verkligen... Det är lite härligt. Man tror att den ska vara så tung men den är inte tung. Flanken har jag här. Den kommer jag dra på nu. Som bara den. Kör vi på den.
Alltså det är ju en ny grillan, så vad gör man då? Pyttelite olja på. Inte mycket, men lite. Och sen är det ju här när man använder nya grillar eller grillar. Man ska inte hålla på och pilla. Nu ska inte jag pilla här. Det är så himla lätt att man står där och så står ni min öl. Är ni med mig? Står ni min öl och så bara står ni och pratar med någon, så börjar ni röra. Vad händer då? Jo, hela köttet bara som en bläckfisk bara grabbar sig tag i grillgallret. Låt det vara tills man får liksom den här majord, liksom ytan, liksom det här. När köttet blir stekt, då släpper det. Det släpper när det vill, det släpper inte när ni vill. Visst är det bra. Salt och peppar, det kommer jag göra sen. Det ligger på här. Vad som är roligt här är, det är egentligen inte flanken. Utan, mina damer och herrar, det är det här. Grillad sallad. Det här är väldigt, väldigt gott när den blir varm. Så att vi ska ta och halvera den, köra på den på grillen. Och sen så får den ligga där och bli lite så här härligt varm och grillad. Då kommer att grilla lite lök. Vi tar lite olja på här också. Så. Här är lite så här från köttet. Gör ju ingenting, eller hur? Är man nu vegan och vill grilla sallad, så ja, då kör ni inte motorbåt i köttsaften helt enkelt. Det fattar ni ju, eller hur? Ni är inte helt tappade bakom en vagn. Så lägger vi på den här. Så jag lägger den här på sidan. Jag har även lite lök som bara är sköljd. Och nu på sommaren så är alltså råvarorna så fantastiskt fina. Så man bara sköljer det här så man får bort all jord. Så lägger vi på den också. Allt kan grillas. Det beror bara på hur stor grill man har. Vad menar du nu? Jo. Vad är klassiskt? Klassiskt. Det är Jan Hed, en underbar bagare i Malmö som har haft otroligt många bakningskurser. Och där är alltid den ständiga frågan är, kan man frysa det? Alla frågar det, kan man frysa det? Vi är besatta av att frysa grejer. Och då svarar han alltid, ja det beror ju helt och hållet på hur stor frys man har. Så att det är därav. Det var en liten parentes. Det här ligger på här. Jag ska inte röra det. Ni ser fibrerna, så otroligt trådigt det här köttet är. Jag har inte puttat, utan jag låter det vara precis som det är. Jag kommer att smälla ner locket för att bevara värmen. Det är lite blåsigt här på terrassen idag. Vänder vi på den. Jag kommer att linda in de här i folie och lägga de här på hatthyllan för att liksom bara... Mumin-hyllan för att ta lite lugnt. Ni ser här på salladen. Den här är snart klar. Den ska jag rådda lite nu med. För det här är så trevligt. Titta. Salladen, den här salladslöken är mjuk. Perfekt. Lägga på ett litet tag till. Hejdå! Där är ni ju. Hej, jag höll på att glömma er. Hej. Där är ni. Ni bara dyker upp där man minst anar det. Ni är liksom som min svans. Jag gillar att ha er som min lilla svans. Nu ser ni här. En bit utav flanken. Den kör vi upp på hatthyllan. Så får den ligga där. Jag är egentligen emot det här med att linda in grejer i folie. För jag tycker liksom att... För då pratar jag alltid om att då fortsätter stekningen. Men just i detta fallet med flankstek så är det bra med snabb tillagning på grillen, kolen eller vad det än månde vara. Och sen upp på hatthyllan i lite folie. Så blir det bra. Och det är lite också för att den är uppbyggd som den är. Och de här grova fibrerna. Så den behöver ligga liksom och bara liksom sträcka på sig lite. Vi tar den här goda salladen. Lägger upp den, ni ser här, den har börjat bli lite krispig. Och så tar vi den här löken. Lägger vi den här, det är lite varmt. Och man är liksom inte sådär, så på sommaren så är det rätt nice att bara liksom, man äter lite sådär lätt. Man äter lite svalt. En bit kött, en bra bit kött. Lite grillad sallad. Jag ska ta och pensla de här nu med lite barbecuesås. Tar ni det ni tycker om.
alla har sin egen. Och jag kommer inte gå in, jag kommer inte gå i clinch med er där och bara, ni ska använda den här. Ni tar vad ni vill helt enkelt. För alla bara, alltså jag har hittat en sån god på hubba, hubba, hubba. Tar vi en liten pensel och så bara penslar vi på den så här. Chop, chop. En färdig smak som finns i affären går alldeles, alldeles utmärkt. Snåla inte. Och går med smöret? Smöret är klart. Smöret ligger i frysen faktiskt, för det har jag gjort innan. Ett jättegott avokadosmör, men recepten finns här uppe. Där ligger den, jag ska bara kolla köttet. Ja, men ni får bara kasa med mig här nu. Jag brukar känna, så det här är det så här. Det är på gång. Man kan känna att det börjar bli lite stumt på sidorna. Men det här är ett kött. Flanken är så att ni ser ju fiberna här, så trådigt det är. Det är ett kött som behöver ligga och vila för att det ska bli riktigt härligt. Men det får faktiskt ligga på lite till. Det är lite annorlunda när man gör det på en här gasolgrill eller om man gör det direkt på kolen. För här har du en lite snällare värme, vilket kan vara väldigt, väldigt bra. Så att den får bara ligga där. Man behöver liksom inte stressa här nu. Nu går vi ner i tempo. Okej. Vi ska ha lite örter här uppe. Ska vi se. Lite timjan tar vi. Och nu, alltså timjan som ni köper i butiken, den är ju så, stammen är ju så himla menlös, höll jag på att säga. Det kan ju inte den hjälpa, men den är så klen. Man kan faktiskt bara lägga det direkt uppe på. Du fattar vad jag menar, va? Ja, fattar. Mm. Vi tar lite peppar. Vi tar lite salt. Så. Och jag ska ta nu och rosta på lite valnötter. Det gör vi här. Så ska vi hacka dem. Då kan man egentligen säga att den här är ju i stort sett klar. Kolla här nu. Så, då har vi alltså grillad sallad. Vi har lite penslar med barbecuesås, lite sommarlök och lite timjan, vilken ört ni nu än har. Så, klart. Så lätt och så snyggt. Tjena. Vi tar lite av valnötterna, så ska jag bara ta och rosta på dem. För de blir faktiskt goda, som de blir lite rostade. Så har vi här på. Nu använder jag liksom allt det här som en spisyta. Känner ni inte att det är lite semestermode över den här filmen? Är det inte speciellt lugn? Nej, det är inget lugn. Jo, det är lugn. Jag försöker bara förmedla ett lugn till er. Det gör du jättebra. Är inte det? Ja. Jag vill verkligen att ni ska ta det lugnt för när ni har semester. Men också det här är så... Ja, det är ju, men vi är sjukt vana i Sverige att lasta ur grejer ur våra hus och pimpa upp och sen så ska allting in igen. Jag kan säga att just det där att man ska ta in det igen på kvällen, det är min sämsta gren. Jag hade inte vunnit VM i den grenen. Jag tycker det är så tråkigt. Det är det sista jag gör när jag borstar tänderna, så bara, åh nej! Dynorna ute, det är min standardkommentar varje dag, hela sommaren. Så hörrni, då har vi flanksteken. Ta lite citron på, salt och peppar. Och snart så kommer de. Ska gå ner och öppna. Vi har avokadosmöret som vi ska bara lägga på. Och vet ni vad? Tack snälla för att ni hängde med mig idag. Stöttade mig i den här lilla matlagningen. När jag började pimpade och lagade mat. Ni ser så fint det. Nu fattas bara familjen. Så nu får ni gå och göra någonting annat, för nu kommer min familj. Men gör detta till er familj, det är jätteviktigt. Hejdå!